Hej, jag heter Fredrik. Tänkte bara berätta några saker om den här kursen Ny som chef som du är inne och tittar på vår hemsida här nu, så kanske inte riktigt framgår i texten. Den här kursen, den är ju 2 + 2 dagar. Det betyder att du går först 2 dagar, sen är det lite uppehåll där du kan skypa och så vidare med Sofia. Och sen går du 2 dagar till som en avslutning. Och om du undrar, måste jag gå de här liksom efterföljande? Nej. Går du modul 1 nu på hösten till exempel, då kan du vänta med att gå modul 2 till nästa höst om det skulle vara så att det kommer något emellan vid vårtillfället som är i mars. Så det behöver du inte tänka på. Det är bara att meddela oss senast 2 veckor innan kursstart så kan vi flytta om det. Inga problem. Det andra, det är det här att du har 50% på alla kurser efter att du har gått den här utbildningen Ny som chef. Och det har du. Hela vårt kursutbud, 50% i 2 år. Det gör att du kan sy ihop ditt eget lilla ledarskapsprogram, kan man säga. Om du behöver bli bättre på till exempel arbetsrätt eller ekonomi eller presentationsteknik eller gud vet vad, vi har ju ett brett utbud av kurser som du kan bara välja mellan. Och som sagt, typ det självkostnadspris där, 50% av priset kan du gå om i 2 år efteråt. Jättebra, för då kan du bygga ditt eget ledarskapsprogram och fylla på med de bitarna som du behöver bli bättre på och styrka dig i. En sista grej är på hemsidan här, om vi tittar, så ser det lite luddigt ut. Jag står 19 november 2019 här, 25 mars 2020. Kursen går ju alltså givetvis inte under de här 3 månaderna i sträck, utan det är startdatumen som står där. 19 och 20 november på hösten och 25-26 mars på våren till exempel. Bra, jag hoppas du anmäler dig till den här kursen och hör av dig för att ha några fler frågor om det är något som är otydligt. Den kommer bli jättebra. Sofia är ju en otroligt uppskattad kursledare och att hon får jobba med här i 2 + 2 dagar kommer göra att det blir en väldigt bra fördjupning och du kommer få med dig massa som blir en starten på vägen till ett lysande ledarskap som vi kallar den i undertiteln här. Så gör det, läs igenom, hör av dig till mig på fredrik@kunskapsgruppen.se ifall det skulle vara något. Hoppas att vi ses på kursen.